Då säger vi välkommen till EM-truppen. Uttagen när du kom hit. Ja, tack så mycket. Väldigt konstig uppladdning. Semester från klubblaget och sen var med i sista matchen. Ja, det var lite samma förra året inför U21-VM där. När vi säkrade andra platsen då fick jag också några dagar. Det är speciellt, men det gick ju bra förra året. Hade du velat vara med från början här? Ja, det är klart. Jag ville alltid bara köra på hela tiden och det är klart jag hade bara velat vara med. Men de tog ett beslut ovanför mitt huvud att det bästa är klubben att, för mig att vila och komma. Ja, att det var det bästa för alla enligt dem. Så ja, det är och som det. Du är bara till att glida med det, försöka. Ja, alltså det är klart. Det är klart, jag visste inte heller att det var aktuellt att jag skulle komma hit tidigare. Men det fick jag veta senare. Men nu är jag här nu, så det är bara att köra. Och ni spelade ju en sista matchen igår i ligan. Var det speciellt att spela sista matchen med tanke på att vissa skulle hit? Var du liksom sprang med och var lite försiktig eller? Nej, men det är klart, det fanns lite tankar innan matchen och Pelle Nilsson kom faktiskt fram till mig och sa innan nu att tänk inte på någonting annat än matchen utan kör all in liksom, för annars det är då det kommer grejer. Och jag har ju spelat sådana här matcher förut inför igen förra året och sådär, men det var inga problem utan man måste vara professionell och fokusera. Det blev en dubbel för FCK. Precis. Blev det i natt eller? Nej, så i natt blev det faktiskt ganska lugnt, men det blev en hel del för 2 veckor sedan, så jag har ändå hunnit fira en hel del. Hur tycker du att det har varit då FCK första säsongen? Riktigt bra faktiskt. Det har gått bra både för laget och för egen del. 2 titlar och för egen del har fått spela varje minut och gjort många assist och tagit flera kliv i mitt spel, så det känns bra. Och det hade såklart, det kan alltid gå ännu bättre, men jag är nöjd med min säsong. Var du helt hundra på att du skulle komma med i truppen? Nej, det var jag inte. Jag var sjukt nervös när jag satt hemma i tv-soffan och nej, det var en jäkla känsla när jag kom med, men nej, jag visste inte hur stor chansen var. Jag visste att den fanns, men och att det var några andra konkurrerade med, men det var en otrolig känsla när jag såg mitt namn där. Vad tror du om dina möjligheter att bli en startspelare? Att bli en startspelare, det är klart det är tufft just nu. Martin har spelat, han har varit första val i många år och han har gjort det bra också. Så det är svårt, men man vet aldrig. Jag har några träningar på mig att visa och ja, man vet aldrig vad som händer. Det finns skavanker och det gäller att vara redo om chansen kommer. Vad tror du att du, liksom, eller du och ni kan ta med dig från det som var så lyckat i sommars med U21 till det här? Eller? Nej, men det är den här att laget före jaget och den finns redan här. Det såg vi inte minst mot Danmark där, att det där kommer verkligen behövas. Att alla sätter laget före och det gör det, och kan vi göra det på ett bra sätt, så det är det som tror jag kommer ta oss långt i turneringen. Tror du att du har någon uppfattning om hur stort ett EM är? Nej, jag tror faktiskt inte det. För jag läste i någon intervju, jag tror det var Granqvist som sa att i U21-EM och det stora, det är något helt annat. Det tror jag verkligen att det är. Så jag vet inte exakt hur det kommer vara, men jag vet bara att jag är redo och att det ska bli jäkligt kul. Och du ska få kostym och... Ja, men allting är några gånger större, så det ska bli jäkligt kul. Vad kommer att bli avgörande, tror du, för att vi ska lyckas? Vad kommer bli avgörande? Nej, men det är som sagt att man är bra från start. Man måste få en bra start i turneringen och den första matchen blir såklart otroligt viktig. I och med att det är vi som är de lägst rankade i vår grupp. Så en bra start är otroligt viktig. Sen är det att det är små marginaler i fotboll och att vi är där lite mer än Irland den första matchen framförallt. Sen har vi en som kan göra det lite där uppe, det lilla extra, så jag tror det är det som kan avgöra. Tänker du på något speciellt eller? Jag tror vi vet vem jag pratar om, men som sagt, så kan man komma upp i den nivån mot Danmark så kan det gå riktigt bra. Ska det bli kul? Jag kan inte vänta, så det är drömmen. Många tack. Många tack.